God kväll och hjärtligt välkommen till TV Klagomuren. På stadens största dagstidning stod det på titelsidan, omöjligt att atombomben blir insatt eftersom den är alldeles för dyr. Tre veckor senare ropade tidningsförsäljarna, atombomb på Hiroshima, hundratusentals döda. Mainstream-mediernas tillförlitlighet och sanningshalt har sedan den 6 augusti 1945 inte ändrats. Tvärtom. Därför hänvisar denna sida till era vänner och bekanta. Just i dessa mainstream-media hölls den 27 april 1961 följande tal. Vi har med en oskiljaktig och hänsynslös världsomfattande konspiration att göra, som genom dölda metoder ökar sitt inflytelse inom infiltration istället för invasion. Med omvälvning istället för val. Med hotelse istället för självbestämmande. Med gerillakrig på natten istället för arméer på dagen. Det är system som åstadkommit till en komplex och effektiv maskineri med väldiga mänskliga och materiella resurser som förbinder verksamheten inom militären, diplomatin, underrättelsetjänsten, ekonomin, vetenskapen och politiken. Deras planer blir aldrig publicerade utan får bli fördolda. Deras fel begravda. Oliktänkande får aldrig något beröm utan blir tystade. Ingen utgåva blir ifrågasatt, inga rykten blir tryckt och ingen hemlighet blir avslöjad. Mannen som höll detta tal hette John F Kennedy. Och resten av historien känner ni väl alla. På återseende.